De finns överallt i Sverige. Eldsjälar som gör skillnad genom sitt engagemang för ungdomar och idrott. I den här serien berättar vi om äkta hjältar. Jag heter Christian Olsson. Bakom varje svensk seger finns det människor som sällan får ta emot några medaljer. Människor som ger av sig själva sin energi och passion för att andra ska få utvecklas och nå framgång. Betsson har gett mig möjligheten att hylla en eldsjäl som i över 30 år vigt sitt liv åt att ge andra gemenskap, utveckling och bättre hälsa. Nu ska ni få träffa en äkta hjälte. Det år, ska man säga. 100 dagar. 3000. 6000 timmar har jag nog gjort här. Och då står ni två stycken mitt emot varann och kör såna här. Med relativt rakt ben då. Jag heter Åke Järnberg, tränar i TBIS sedan 1973. För mig har friidrotten varit ett huvudintresse sedan jag var 7 år och jag är snart 71 nu, så det är några år. Ja. Ja, när det gäller Åke och så, att han är 70, det är ju något på pappret det. Åke känns inte alls som 70. Han känns mycket yngre. Tryck på där, ja. Jättebra. Nej, men han är med så himla mycket så det känns som att han liksom nästan är en av alla som tränar. Så att han är inte lika gammal som sin ålder. In med den foten, sen trycker du upp ordentligt. Där uppe. 4 gånger på varje. Bra. Jag började som tränare när min äldsta dotter visade sig vara snabb och skulle börja och träna friidrott. Och istället för att skjutsa och stå och titta och ha kritiska blickar så tyckte jag att då kunde jag lika gärna göra något annat. Och då fick jag en grupp 14-åriga pojkar som jag skulle träna. Tempo här då! Högt upp med höfterna! Bra! De är väldigt välskolade. Ja. Stor eloge till er. Tack. Nej, pappa betyder nog väldigt mycket för friidrotten. Både, inte bara klubben utan i hela Sverige faktiskt. Nu får jag snart gråta. När jag är här, då sticker du. Så att växlingen ska... Där ja! Är ni med? Åke Järnberg betyder egentligen allt för klubben. Han är ju en legendarisk tränare som har tränat nu hur många generationer som helst. Färdiga! Klapp! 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 Bara i år har vi fått 30 nya tränare och det är mycket Åkes förtjänst att de som är föräldrar som kanske inte kan så mycket, de får ta del av all hans kunskap och blir därmed perfekta tränare. För det är viktigt att man inte ligger här nere utan upp med höften. Vanliga hopp som ni kört. För Tobias så betyder Åke hur mycket som helst. Han är en så himla stor förebild och med all den kunskapen som han bär på så är det verkligen viktigt för oss andra att liksom få ta del av det. För att hans erfarenhet och kunskap ska kunna leva vidare, det är viktigt. Att värdera vad Åke betyder egentligen eftersom han har varit i den här klubben i 35-40 år, det kan man nästan inte göra, utan han är och kommer alltid vara den lysande stjärnan när det gäller tränare och inspiratör för såväl aktiva som tränare och ledare och funktionärer. Du vet är att en världsmästare i friidrott är på väg till Täby för att överraska honom.
Christian Olsson har gått till historien som en av Sveriges bästa friidrottare genom tiderna. Hans främsta gren kom att bli tresteg där han tog hem 11 guld och titeln i 3 världsmästerskap. I Aten 2004 kröntes karriären med en olympisk guldmedalj när Christian slog svenskt rekord och hoppade 17,79 i trestegsfinalen. Sedan 2012 arbetar han nu bland annat för Europeiska friidrottsförbundet för att främja tillväxten av ny idrottstalang. Tjena, Åke. Tjena. Vad gör du för någonting? Du är här. Hej. Vad gör du? Jag sitter och studerar genom tiderna bästa listorna. När Christian kom in så då blev jag överraskad, det kan jag säga. Jag såg inte honom först utan hörde en göteborgsröst som jag kände igen säga hej Åke, och så tittade jag upp och så Christian Olsson då. Ja, det var häftigt. Du har ju en väldigt lång historia inom friidrotten. Vad är det som har drivit dig till att ge så mycket av din tid till just friidrotten och Täby? Om man tränar några stycken och de har kommit till den nivån, då vill man ju att de ska komma dit också. Och dit. Och så ja, jag vill alltid utveckla, och det har jag väl försökt själv också som tränare, att utveckla mig själv. Har du någon koll på hur många du har tränat genom åren? Nej, men det är åtskilliga. Inaktiva har tagit över 1000 SM-medaljer. 1000 SM-medaljer? Ja. Så det lilla jag har träffat Åke, så måste jag säga att min uppfattning om Åke är att han är en riktig hjälte inom svensk friidrott. Den energi och så som han lägger ner, och det känns som att han har ett inre lugn på något sätt för att han har så mycket kunskap om träning och så många aktiva som han har tränat bakom sig. Åke, du har ju tränat jättemånga genom åren, och vi har med oss en av dina aktiva som vi skulle vilja att du träffar. Ska vi gå där? Ja. Utanför Tibblevallen väntar en av Åkes före detta adepter och en av Sveriges största mångkampslöften, Sofia Linde. Ser ni igen den här damen? Hej. Hej, vad kul. Jag tränade med Åke när jag var mellan 15 och 18, och det var ju liksom den perioden då jag verkligen liksom fick ett lyft i friidrotten, så det Han betyder ju allt. Hur är han som tränare då? Väldigt cool. Liksom, jag kommer ihåg typ när man gjorde något riktigt bra och du klockade någonting. Då var liksom reaktionen var så här. Ja, det var riktigt bra. Alltså, det var liksom inte så här, wow, utan det var så här. Då visste man att det var bra. Jag vet att din pappa ringde och frågade om resultat en gång. Och jag talade om resultatet. Och så det var helt okej. Okay. Och han tyckte att jag var så jädra negativ, för det var ju ett världsresultat. Så jag tror att han sa att jag var en surgubbe, men jag vet inte. Det känns väldigt stort att få ha tränat för Åke, och att det liksom är hans tur att få synas idag. För det är han verkligen värd. Han har gjort så otroligt mycket för både mig och för klubben. Så det är verkligen dags att han uppmärksammas. I din karriär, Sofia, så vad skulle du säga att Åke har betytt för dig och din utveckling? Alltså, det som du lärde mig var ju typ att tänka själv och förstå mig själv typ. Och du utbildade mig i liksom hur det ska kännas när det går bra, och jag hade nog inte kunnat göra det jag gjorde utan dig. Att Sofia kommer och talar om vad jag betytt för henne, det värmer, det berör, det känns fantastiskt roligt. Du kunde liksom pussla ihop och få ihop en så himla bra helhet hela tiden. Vad glad jag blir när du säger så. Ja, men, härligt, Åke. Kul att få höra lite mer om dig som tränare och så. Och tänkte jag att vi ska träffas i hallen om ett par timmar. Ja, kul. Ja. Ska vi gå? Ja, okej. När de kommer till hallen har hela Täby IS samlats för att hylla Åke.
Det är stort. Det är jättestort att få en sån här uppslutning och uppmärksamhet. Det var väldigt roligt tycker jag. Åke Jernberg. För att du ägnat större delen av ditt vuxna liv till att inspirera och träna generationer av friidrottare inom Täby IS. Du är en äkta hjälte. Och du har samlat på dig så mycket erfarenhet genom åren. Och du har ju, om jag har fått känslan av en ambition av att vilja föra dig vidare till nästa generation av aktiva men också av tränare. Så därför så har vi ytterligare en sak till dig som vi skulle vilja ge. Den är här borta. Och här också. Ja, fy fan! Jag skulle vilja att du läser högt här nere vad som står här. Instiftare Åke Jernbergs stipendiefond. Ja, det är så att vi har fått hjälp av Betsson att starta en stipendiefond som de har satt in pengar på i ditt namn. Så att du ska kunna hjälpa framtida generationer och talanger att få en bättre chans att lyckas. Att få en sån här möjlighet som Åke nu har fått att uppmärksamma duktiga ledare och aktiva via den här fonden, det kommer vara en fantastisk möjlighet för honom att verkligen hänga kvar i klubben många, många år till. Det är ett väldigt förtroende man har fått alltså som får bestämma vem som ska ha det. Men jag kommer nog att rådfråga andra. Fick jag din autograf här? Ja, det är jag som har kluddat ner tyvärr ditt fina diplom där. Känner du någon som är en äkta hjälte? Se till att tipsa oss nu. De finns överallt i Sverige, eldsjälar som gör skillnad genom sitt engagemang för ungdomar och idrott. I den här serien berättar vi om äkta hjältar.